Hej! Idag ska vi tre prata om hur det går till när man ska köpa ett hus. Häng med! Vad ska man då tänka på när man ska köpa en villa? För det första så är det viktigt att man har ett lånelöfte. Ett lånelöfte det skaffar man enklast via internetbanken. När man har lånelöftet så kan man gå på visningar och då kan man även lämna bud till mäklaren. En annan viktig sak att tänka på det är ju kontantinsatsen. En bank får låna ut 85% på en fastighetsvärde. 15% måste man alltså sätta själv. Om vi tar ett exempel på en fastighet som kostar 4 miljoner. Det innebär att 600 000, de 15%, de får man sätta in kontant och så kan man låna då 3,4 miljoner. Lagfart och pantbrev är också någonting som tillkommer. Lagfarten kostar 1,5% på köpeskillingen och pantbreven kostar 2% på beloppet man tar ut. Om man då köper en kåk för 4 miljoner så är ju lagfartskostnaden 60 000. Så det tillkommer ju ganska mycket pengar. Pantbreven, om vi då tar i detta exemplet att det redan finns pantbrev på 2 miljoner, då behöver man ta ut pantbrev på 1,4 miljoner. Då kostar det 28 000. Det är inte ovanligt att det kostar uppemot 100 000 i lagfart och pantbrev när man köper en fastighet. Och de 100 000 får man ju lägga till sin kontantinsats, så då är man ju helt plötsligt uppe i 700 000. Amorteringsregelverken funkar så här, att om man lånar 85% på en fastighetsvärde så är kravet 2% i amortering. Lånar man 70% är kravet 1% och lånar man 50% så är det inget amorteringskrav. Lånar man då 3,4 miljoner och amorteringskravet är 2%, då är det 68 000 kronor om året bara i amortering. Så det är ganska stora summor det handlar om. En annan sak är ju skuldkvoten. Om man då lånar över 4,5 gånger hushållets inkomst, då har man lånat över sitt skuldkvotsbelopp. Då stiger amorteringen, så då är det, om man lånar 85% så får man amortera 3%. Om man lånar 70% så är det 2% och 50% då är det 1% i amortering. Så det ökar ju ganska mycket då. Och skuldkvotsbeloppet är ju som sagt då 4,5 gång hushållets inkomst. Och för att man ska kunna låna 3,4 miljoner så krävs det 2 månadslöner på 31 500 vardera för att man ska klara skuldkvoten på ett lån på 3,4 miljoner. Ja, när man ska köpa hus så brukar man ju inleda med att man går på en visning. Och det många inte vet där är att man som köpare har en ganska vidsträckt undersökningsplikt. Det är i princip så att allt det som du skulle kunna upptäcka under visningen, det ansvarar du för att upptäcka. Vad innebär det då att göra en överlåtelsebesiktning? Jo, det betyder att en certifierad besiktningsman kontrollerar bostaden efter synliga fel och brister. Det kan vara åldersrelaterade saker såsom tekniska livslängder på tak, våtrum och liknande. Man tittar även på så kallade riskkonstruktioner som kan handla om främst kanske grundläggningssätt som gjordes förr, där man byggde på ett sätt som man efterhand har förstått att det kanske inte var så bra rent fuktmässigt sett då. Trots att överlåtelsebesiktningen är väldigt omfattande så finns det fortfarande kvar något som kallas för undersökningsplikt som man då som köpare bör göra då. Och det handlar om att ta reda på saker utöver som besiktningstekniken har tittat på. Det kan handla om murstock, det kan handla om VVS-installationer, eldragning, lagfarter, vattnets kvalitet och så vidare och så vidare. Hur ska man då tolka ett besiktningsprotokoll? Jo, för att göra det så enkelt som möjligt så har vi lagt in olika symboler kopplat med text och i vissa fall även bilder. Det kan vara då symbolen som heter inget att notera, vilket är precis vad den heter. Det finns inget speciellt att notera just för den punkten. Sen har vi en mindre brist, vilket är fullt normala torrsprickor till exempel i en fasad eller mindre sprickor i en sockel. Vi har en risksymbol där vi redan ser en risk med till exempel ett otätt fönsterbläck eller liknande där det kan bli skador i bakomliggande konstruktionen.
Vi kan då även skriva ett förstoringsglas eller en så kallad hammare där det då redan har uppkommit en skada som vi antingen rekommenderar att man kollar vidare via en fördjupad undersökning eller att man går på att åtgärda direkt. En grej som många missar när de ska köpa hus är att man inte tittar på totalkostnaden månad för månad. Det är ju inte bara amorteringar och lån som ska betalas utan det är även drift på huset. Ibland kan det faktiskt vara värt att titta på hur mycket det kostar att värma ett modernare hus som har mer isolering och ett effektivare uppvärmningssystem än ett äldre hus som till exempel värms upp på olja. Månadskostnaden kanske faktiskt blir ungefär densamma. En sista grej man inte får missa när man köper ett hus, det är att vid köp av fast egendom så är köpet bindande först när kontraktet är skrivet. Det gäller alltså inte med muntliga överenskommelser på samma sätt som det gör vid köp av lös egendom. Utan det kan alltså komma in nya bud som säljaren behöver ta hänsyn till om man inte har hunnit skriva kontrakt. Så se därför till att skriva kontrakt så snart som möjligt efter det att du eventuellt bundit din budgivning. Någonting annat som är ganska viktigt att tänka på, det är ju fastighetens skick. Alltså, kan jag flytta in utan renovering? Och om jag behöver renovera, hur mycket kostar det då? För det kan ju bli ganska stora kostnader utöver de jag redan har nämnt. En annan viktig sak är också juridiken. Är ni gifta eller är ni sambo? Behöver det upprättas något samboavtal eller något testamente? Det är viktiga saker att tänka på. Vad händer om någon skulle gå bort? Det gäller också att tänka över försäkringar. Alltså, har man liv- och olycksfallsförsäkringar? Har man sjukförsäkringar? Vad är det som händer om någon blir sjuk eller man blir arbetslös? Huslånet måste betalas. Alltihop det här, det har vi koll på banken. Så boka en tid med din rådgivare så går vi igenom alltihopa.